Hej, välkommen till kanalen Var redo. Jag ska såga upp lite ved till vedköket. Och jag undrar vilken av de här sågarna är bäst lämpad för att såga upp den här typen av ved helt enkelt till mindre bitar. Jag har en Leatherman Signal. Jag har en Backo Laplander. Jag har en Fiskars SW73. Och så har jag en Silky Big Boy. Och en Boreal 21 från Agava Canyon i Kanada. Kan vi börja med den här stora. Jag skulle vilja ha bitar som är ungefär så där långa. Sen ska jag klyva dem sen då. Men det får bli yxan eller knivens uppgift. Kan jag ta och börja med den här. Jag ska se så här någonting. Jag ser redan nu att det kommer få problem. Den här är för kort. Dessutom så tar det väldigt lång tid. Så den är för liten. Den här då. Backo Laplander. Ja, den var ju bättre klös i. Det går ändå långsamt tycker jag. Den känns ju vass. Men det... Den är inte så vass. Ta Fiskars här då. Sågtänderna sätts igen ganska snabbt. För det här virket är lite fuktigt. Här är större tänder. Det gäller att jag inte sågar i sten eller någonting här. Skillnad, eller hur? Det var ju som att skära smör med en het kniv. Verkligen effektivt. Man väl får grepp. Ja, den här var ju verkligen effektiv. Testa den här bågsågen då. Den har ju rätt aggressiv sågtandning också. Eller ännu mer faktiskt skulle jag säga. Här fastnar sågen. Ja,
Jag såg en fastna i det här. Där ser man ju skillnad på snittytorna. Big Boy och bågsågen. Här är nästan slät. Här är lite sågmärken ser man ju. Nej, jag tror faktiskt att jag går tillbaka till den här. Det är inte så mycket kvar att hålla i här. Jag tar det lite lugnt för jag vill inte såga i roten här. Så. Ja. Här är vinnaren, helt klart. Kärved. Det var fint. Ser man att det lyser igenom här. När det är riktigt kodrikt så är det nästan genomskinligt. Eller som det här. Nästan bara koda. Det här brinner fantastiskt bra. Och det behövs inte mycket. Alltså jag eldar ju inte med det här. Jag använder det bara för att tända med. Så jag tar kniven och skrapar av en liten hög. Så tänder jag den med tändstålet. Sen så eldar jag annat sen då.
Om du gillar den här videon, ge en tummen upp. Skriv gärna en kommentar här nedanför. Och prenumerera jättegärna på kanalen. Det kommer mycket mer. Ha det bra. Hej.